Hej! I denna video så vill jag gå igenom ett påbyggnadskoncept på funktioner, metoder. Och det är någonting som kallas method overloading. Och method overloading är ett koncept att man kan skriva en funktion och sedan kan man använda funktionen på mer än ett sätt. Och det är det konceptet som jag tänkte visa i den här videon. Men för detta så känner jag att jag behöver nog skapa ett nytt projekt. För det börjar bli ganska grötigt och rörigt i de här exempelprojekten. Så jag skapar en ny klass som jag döper till funktioner exempel method overloading. Och method overloading är, jag måste ha main-funktionen också, är inte så himla komplicerat om man har förstått sig på funktioner och inparametrar. Så om vi skapar en funktion här som vi döper till public, static, void, addition. Då kanske vi vill att den här funktionen, den ska lägga ihop två tal. Då kan vi säga int nummer 1, int nummer 2. Det här har jag visat tidigare. Sedan kanske vi vill skicka ut summan. Kan vi göra. Säger vi en int här. Så det, nu är det inparametrar och returtyp. Så då vill vi, egentligen vill vi bara säga return nummer 1 plus nummer. Så här har vi byggt en additionsfunktion och om vi vill testa denna så kan vi säga system.out.print addition 20,80. Kör vi då koden så ser vi att vi får utskriften något konstigt för vi kör, just nu råkar den köra klass och objektexempel här. Så jag högerklickar och säger run funktioner exempel. Då ser vi att svaret blir 100. Men låt oss säga att vi skulle vilja ge möjligheten att kunna addera tre tal. Istället för att skapa en ny funktion som heter addition tre tal så kan vi skapa en funktion till som heter addition. Och det här är ju inte tillåtet för att då namnet är ju redan använt. Men om vi lägger till en parameter. En parameter. Och kan vi använda den här inne. Då kan vi se att nu har vi två funktioner som heter likadant. Men den ena funktionen skiljer sig ändå för den tar in tre stycken parametrar. Och detta här är method overloading. Eller overriding. Och det man kan göra nu då det är att man när man använder system.out.print addition. När man använder addition så kan vi se här med piltangenten. Eller vi kan se här. Att nu finns det två olika sätt att använda den här funktionen på. Så jag kan använda det här första exemplet. Det, precis. Det första exemplet eller det andra exemplet. Som jag säger 50 här så kan jag säga 50. Och det här funkar men om jag vill lägga till ett tal till så kan jag säga 100 till exempel. Så nu tar den här funktionen emot en parameter. Men de befinner sig liksom under samma funktion. Så om vi kör koden nu ser vi 100 och 200. Så flera sätt att använda en och samma funktion. Det här kan man också se när man använder system.out.print. Här kan man se. Det är jag. Det kanske inte finns för print då.
Men vi kanske har någonting inuti math som vi kan använda oss av. Math är matte är lika med new math. Nej, det är statiska klasser inuti math. Så vi kan använda denna. Jo, här kan vi se det. Så om vi ser här, om vi använder klassen math och vi säger punkt. Då kan vi se här att vi har nog method overloading någonstans. Ska vi se nu. Jo, men här har ni CIL-div. Då tar denna emot x och y. Och där har ni en annan CIL-div som tar emot lång och int. Och en annan som tar emot lång och lång. Så alla de här funktionerna är samma funktion, men de tar emot olika typer av data och därmed så gör de olika typer av logik. Och det finns många funktioner som använder sig av just det här konceptet som heter method overloading. Om ni vill läsa på lite så tog jag upp en sida här som förklarar också lite varför overloading är någonting man vill göra. På programmis.com kan man läsa lite mer om Java method overloading. Och här ser ni också lite exempel där vi har en funktion som skriver ut en sak och en funktion som skriver ut två saker. Och man kan använda då funktionerna på två olika sätt. Där kan ni se lite exempel på det. Method overloading används väldigt mycket faktiskt. Och ofta när man ser en funktion och man har flera olika sätt att använda den på så beror det på method overloading. Det var allt för den här videon. Tack så mycket. Hej då!